Hej allihopa! Vi sitter här med Evelina och Martin på Greenwich Café. Vi har ätit kyckling och klyftpotatis. Vi har varit runt på stan och hängt och varit på bio. På Fame, jag, Evelina och mina träningsväninnor. Och den var assöt och Asher Bucky en lök. En söt lök, röd lök. Och nu vet jag inte vad vi ska göra, det är fredag och klockan är 20:12. Och vi är lost in translation. Och vi ska testa ett videoinlägg för Stina smittar.